Det är 4-2 seger, tar det igenom matchen så här efteråt. Ja, det var ju matchen vart väl egentligen som jag hade förväntat oss, en fysisk match, ganska tuff match. Visste att Sollentuna skulle komma ut hårt och åka mycket skridsk och spela fysiskt. Det var precis så det blev också. Så att egentligen så hängde väl det med egentligen hela matchen. Sen tycker jag vi dippa lite grann ibland. Det är lite korta och lite passiva, lite orejäla kanske i spelet till och från. Då vi ger Sollentuna lite momentum och kanske lite för mycket chanser egentligen. Så att, ingen supermatch på något sätt, men det var krig i 60 minuter. Ja, kriget inledde i inledningen av första perioden. Det var väldigt tuffa närkamper och fysiskt spel. De där två tacklingarna som inleddes där, hur vill du, om du tittar på dem, hur tycker du de var? Nej, jag kan inte uttala mig om det sättet. Det är klart att man upplever. Nej, jag passar. Jag låter det där. Jag brukar aldrig kommentera egentligen såna saker, utan det får de sköta helt enkelt. Och har jag inte sett det på någon video någonting, så är absolut. Nej, jag passar. Jag förstår frågan, men jag passar. Men du har ju gjort mål. Du gjorde ett mål mot Hammarby. Det var ditt 400:e mål i seniorsammanhang. Har du någon koll på det där? Inte en aning. Jag har varit jättefånad när du säger det faktiskt. Ja. Ja, det var det 400:e målet. Du gjorde inget mål idag, men som rutinerad du är, vad är det du tar med dig in till grabbarna inför varje match? Nej, det är väl egentligen bara att jag försöker göra det jag ska göra. Det är 20 individer liksom, och man kan liksom inte påverka spelarna på det sättet riktigt, utan jag försöker bara förbereda mig och föregå med gott exempel ute på isen. Sen ibland går det bättre, ibland går det sämre liksom för mig också. Den här säsongen har inte varit speciellt bra från min sida. Jag har varit ganska frustrerad och tyckt att det gjort en ganska dålig säsong. Så att jag är väl rätt frustrerad över min egen prestation hittills. Det är väl mest det. Men jag försöker ändå, även när jag känner det så försöker jag väl ändå... Ja, jag vill ändå vara där ute och kriga liksom och göra rätt saker för laget. Sen ibland blir det bra, ibland blir det mindre bra kanske. Vad kan man vänta av Andreas Paulsson de kommande matcherna? Nej, men jag vill nog vara och sticka in näsan lite mer och liksom vara i lite mer heta situationer och stå och böka och stöka framför mål och få in lite puckar och sånt där och jobba hårt i alla fall då. Men även om det går lite grann emot ibland, så det är väl det. Vad kan vi vänta av Vallentuna den närmsta tiden? Ja, men just nu har vi tre raka här och har en bra känsla i laget. Så nu har vi Nyköping ett toppmöte här på onsdag, om jag inte har helt fel. Ja, onsdag. Så att, nej, men det är väl det här jobbet. Och det blir en första plats enligt dig också, eller? Ja, det är det vi siktar på. Fan, vi vill till playoff.